Kirje sameby i förhållande till staten ensam har rätt till jakt på småvilt och fiske inom Kirje samebys område på Gällivare krona och överloppsmark 2:1. Och att staten inte får upplåta jakt och fiskerätt på området. Samt att Kirje sameby har rätt att utan statens samtycke upplåta jakt på småvilt och fiske på Kirje samebys område. Igår kom domen i det så kallade Girjasmålet, ett principiellt viktigt domslut som ger samebyn ensam rätt att bestämma över jakten och fisket inom samebyns område. Och det var en rörd Matti Berg, ordförande i Girja sameby, som mottog domen vid Gällivare tingsrätt igår. Jag tror ju att tingsrätten har visat vägen. Det här är en fantastiskt modern dom. Den tar hänsyn till internationell rätt, den tar hänsyn till urfolkrätten, man hänvisar till regeringsformen. En modern dom som Gällivare tingsrätten fattar. Fantastiskt. Mm. Och den innebär också enligt tingsrättens uppfattning då, som en följd av att samebyn innehar rätten till jakt och fiske, att det också är samebyn som har rätt att upplåta jakten och fisket inom området. Mm. Och ni säger också att dagens rennäringslag, den står i strid lite grann med regeringsformen. Ja. Hur kan du utveckla det, vad ni... Därför att den föreskriver ju att det är staten och genom rennäringsförordningen länsstyrelsen som har rätt att upplåta jakt och fiske på området. Mm. Men som en följd av att tingsrätten har funnit att det är samebyn som innehar rätten till jakt och fiske, så ska det ju också vara samebyn som har rätten att upplåta det. Svenska Jägareförbundet uppger att man ser med oro på vilka följdverkningar den här domen kan få för jakten i norra Sverige. Möjligheten till jakt för marklösa jägare skulle kunna försvåras om fler samebyar också skulle få ensamrätt till småviltsjakten och fisket, menar Jägareförbundet. Staten har ännu inte bestämt om man kommer överklaga tingsrättens dom. Men enligt justitiekanslern talar ändå en del för att domen kommer att överklagas, och i så fall kommer det bli en process på ytterligare ett antal år innan en slutgiltig dom blir fastställd och vinner laga kraft.